Tja allesammans, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Och som ni antagligen har sett på titeln så är det så dags för en AIK-match. Och denna match kommer att vara borta mot Östersund. Vänta. Du undrar kepsen? Ja, ah, det är från sektion Gnaget. Nej, men om vi ska vara seriösa så är den här videon ett samarbete med sektion Gnaget. Vi har gjort ett samarbete tidigare med den här Instagram-sidan som bland annat nu har börjat sälja kepsar. Det är få kvar, så ni vet. Så om ni vill ha en så är det helt enkelt först i kvarn. Och när ni ska göra er beställning och nämner min kod Gracie så kommer ni få 50 kronor rabatt på er beställning helt enkelt. Men det här gäller bara kepsarna och inte tröjor eller liknande helt enkelt. Det blir förhoppningsvis turkepsen från mig nu. Vinster ska komma i den här kepsen. Så enkelt är det. Men om vi ska snacka lite om den här bettningstävlingen som vi har det här året, så ser alltså tabellen ut så här. Pappa är fortfarande i topp där med sina 60 kronor. Ni och farfar har fortfarande inte dragit in en enda krona. Ska det bli ändring på det idag? Det får vi alltså se. Och som vanligt så kommenterar ni nästa match som är mot Mjällby hemma helt enkelt. Så det med mest likes kommer att bli ert bett. Så kommentera och gilla varandras kommentarer om ni känner att det bettet är bra. Nu har jag letat runt här lite vad ert bett ska bli inför den här matchen. Och det är den här kommentaren från FIFA 21 gameplay. Nu kan det vara så att YouTube har fuckat upp här, men här i alla fall 5 likes blev det på den. Östersund 1, AIK 2. Bahoui gör mål, så det blir alltså ert bett. Det ger så här mycket som ni ser under mig nu. Och ni som såg förra videon vet ju att vi har gjort en ny regel, det vill säga att man kan använda sina 10 kronor hur man vill. Förut var det ju bara att man kunde lägga ett bett 10 kronor på det. Nu kan man ju splittra ut sina pengar. Man kan lägga 3 kronor på något, 3 kronor på det, 3 kronor på det. Så vill ni göra något sånt så får ni kommentera det och sen vilka bett ni vill lägga. Men det smartaste där är såklart att lägga alla sina pengar på ett, eftersom det är 10 kronor vi kör. Om det är inte jättemycket, man vinner inte jättemycket även om man sätter sina bett. Så det är klart det är bättre att köra sina 10 kronor liksom. Och idag är jag jävligt osäker på vad jag ska köra faktiskt. Så jag kör på det jag tror att. Jag tror att det blir 2-0 till AIK, så det kör 5 kronor på. Sen tror jag också att vi gör mål på en hörna, och då är det stor chans att Milosevic gör mål. Så jag kör också 5 kronor på hand. Så nu blir det 2 stycken. Så där har ni mina bett. Så det är alltså 5 kronor på båda betten. Men jag känner att det här introt har blivit väldigt långt, så vi rullar helt enkelt in i matchen mellan Östersund och AIK. Men innan det ska vi kolla vad pappa samt farfar bettar inför dagens match. Så nu kör vi. Pappa bettar. Ja, Östersund på bortaplan. Vad tror du? Tänker så här. 10 spänn. Första målskytt på Strannegård. Men det finns ju dag. Det finns ju de som är så många färre. Tänk så här är du beklagare. Tack och lov är jag gnagare. Skål. Det är bara kaffen där. Det är lugnt. Hörrni, jag tycker vi gjorde en väldigt bra match mot MFF. Vi kunde ha vunnit den där matchen. Men jag tycker kryss var egentligen ganska så rättvis. De hade första totalt sett, vi hade andra. Bra målvaktsspel var det ju också såklart. Nu är det dags, så jag tror det kommer lossna lite idag. Faktiskt. Så att jag tror att vi kommer göra 3 mål. Så jag säger så här. Jag tror på 3-1 i resultatet då till AIK. Jag tror att målgörare blir Hussein, Ylätupa och Stefanelli. Tian sätter jag på att Ylätupa faktiskt gör det första målet i matchen. Okej. Okay. Tack för mig. Nu kör vi. Glöm inte att prenumerera på kanalen, och när du ändå är igång så kan du prenumerera på andra kanalen. Länk till den ligger ner i beskrivningen. Kom igen, Nage! Kom igen nu! 5-0. Ylätupa! Oj, men Elfsborg. Per! Där kan bli något för... Den här hemåt hur är den egentligen? Ylätupa! Men flä! Det är så kort! Ja, hörna, bra! Såja, Milo, kom igen Milo! Fori. Hitta nu då. Oj, vilken boll. Jag säger ju det. Ah, in då. Fler straffområdet. Under stranden. Vad är det du sa? Oho! Skjuta! Dör! Ja! Boom! 1-0 AIK!
på att spela. Stranne! Ja, grabbar, då leder man ännu mer. För målet. Stranne, han är tillbaks i elvan. Jag sa ju det, han kommer göra mål idag, i år. Jävlar, vilken jävla lite är av den här passen. Släppen och sen den. Stranne, go! Vinden. Bra. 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 Åh, Nick. Bra. Oj, oj, oj. Ja, riktigt, riktigt bra ifrån Simon Kroh. Åh, vad elegant. Och då blir det försvarsarbete och så ska han försöka... Det är riktigt svårt där. Åh, vad bra. Här kommer Goitom, och Goitom. Jaha! Goitom! Så är en anfallare som gör mål. Det gillar vi. Nu jävlar. Såja! Keita, Keita. Keita, hallå. Jättebra där av Ville. Ja, otroligt bra. Bra. Bra lustig. Det där gör man istället för... Gud vad man ser det där. Fan. Tabbe. Ah, står någon där. Fan. Jag bara står där. Ja, det är... Halmstad 2-2. Vad är det? Han är helt, alltså, det är helt sjukt, alltså. Det får inte komma via. Den är bra, den är grym, den är grym. Åh, vilken blok. Fan, vilken räddning. Ett lysande försvarsagerande. Rassist. Det här inspelet kan bli farligt. Och det är så nära. Han är bra. Han är 100%. Bra bollvinst. Larsson, Larsson. Yes! 2-2. Är det så? Åh, oh, Göteborg! Göteborg! Bra! Riktigt bra! Fortsätt! Skjuta! Stefan! Åh, Goitom! Nej! Pissa! Goitom! Aj, Stefan! Jag vet inte, var det korgan till näringsplats? Bort nu. Oj då, oj då! Vilken jättetavla med Daniel Asevic som bjuder in Östersund i den här matchen! Det är en horribel tavla! Vad händer? Jag säger bort med bollen! Bra! Nej! Han är ju solklar! Hej! Älvsborg! Vad händer? Piskar in bollen! Och här borta, läge för Ylätupa! Med en dålig första touch. Åh, oh, vad smart! Bra! Hörberg. Bra! Det var bra, Silva! Och sen hade... Silva! Ja... Bra! Håll i, håll i! Håll i bollen! Kliv fram, lägg ut, lägg ut! Vilket jävla gjort! Lägg, håll i bollen! Håll upp mot stolp. Vad ni gör här, det är ditt jättelägg med Bellman! Det är offside, det är offside, det är offside vinkat! Oj, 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 oj! Ja, såklart. Ja, såklart. Det var väldigt skönt att det var rätt beslut. Ja, jag tycker det är skönt att det är rätt faktiskt. Behöver inte berätta varför. Det är över. Ja! Borta mot Östersund. Åh, det ska bli så jävla spännande varje jävla gång. Spring inte igen hos er. Det är så små. Ja, det är bra, Bartos. Ja, det är snällt. Titta på oss här. Tränare, Jelak. Kommer om honom. Vad?